Det här är historien om två syskon. Brorsan, huset brinner! Som förlorade allt. Vi måste ut! I sjömatchen har krebsen död. Man blir ju både förbannad och trött. De lyckades bara rädda några få saker. En löpare. En pälsbolero. Och mat. Nu ska de bara skaffa tillbaka resten. Men ni är alltså syskon? Ja. Fast ni har ju olika dialekt. Han är adopterad. Från Kina. Är det? Nej, mamma pratade olika med oss. Va? Med Jesper så pratade hon med en tuta. Jaha. Mm. Okej, okay, och sen har ni bränt ner ert hus alltså? Nej, alltså det var brann. Han skulle... Det var din idé. Om vi säger så här. Hamburgare, vätgasballong och eld. Hindenburgaren. För att grillat är godast. Du med? Va, nej. Nej. Men nu behöver vi alltså ett hus som du bara kan skriva... Fast vad är det jag ska skriva? Nej, men om du bara kryssar i husrutan eller så får vi ett hus. Fast jag kan ju inte ge er ett hus, det måste ni ju förstå. Okej, men då tar vi pengarna då och så fixar vi huset själva. Nej, men vad jag kan göra det är att ställa er i en kö till en lägenhet. Och sen kan jag ge er 5 000... Jag minns! När Palme sköts. Tragiskt. Att så tidigt... Kryssa i husrutan! Det här är ju ingen husruta. Nej, det är för att det här är en blankett som ska ge de 5 000 kronor i månaden som ni är berättigade till. För... Då är jag klar med den, varsågod. Va? Så att då ber vi oss... Hej då! Du? De hade inga foton av oss när vi var små, men de hade denne. Check! Nu! Tysk-svensk parlör. Ja. Vi måste ta en bild här. På den. Vill du ta bild på oss? Ja. Likt! Är det en färgkamera? En pölse. Preben hade kamp. Tvenne det voro. I en hamn. Fast är det verkligen en limerick? Nej, det är en blandning mellan haiku och limerick. En hallick. Ah. Ja, men vad är nu detta? Mamma, kolla vad vi har fixat! Det är toppmatad frys! Spis. Frontmatad. Nu ja, men om man lägger den... Nej. Ja, men var ska ni ha den? I köket. Ja, men det har jag ju redan en space. Ja, du ja, men vi har ingen. Men det får inte plats där. Nej, får ta ut din. Nej, ta väck den här, Adi. Kan inte, för var ska vi då ha vår mikrovågsugn? Ni får ta ju den med. Ja, fast var ska vi då ha vår kaninradio? För en timme sen hade Oxö 4 nordost 12 meter i sekunden. Hej, sköna botten. Skagen ost 11, Nordkoster nordost 7, Måseskär ost 9. Ta ut den, ta väck den! Ja. Detta var det i särklass dummaste ni gjort. Jag har också dummast i min särklass. Så det går respekt. Då ska vi se här. 1, 2, 3. Gå på kanten. Då ska vi upp med. Där har vi... Ja. Jag ser här att du kommer köpa en bil. Oj. Du kommer köpa en bil till. Okej. Okay. Och du kommer köpa en Bugatti. Det är en bil då? Alltså. Det är en bil, så är det bra. Om vi läser vidare här så ser vi att det är 2 bilar till som kommer in. Så. Det är ingen öppnare. Men har inte du en tändare? Jag kan öppna med en tändare. Jag får en tändare. Den, eller? Men vänta! Ja, men stirra inte, Josefin! Men sluta! Men han ser inte det! Jo, han tittar hit nu! Men han tycker inte det är jobbigt! Jag tycker det är lite jobbigt faktiskt.
Jag fick inte komma in. Men sa du att vi bara skulle ha ett avsnitt av Vi i femman? Ja, det jag var med när jag var liten. Jag vet nog hur vi ska komma in. Hej. Nej. Nej, nu verkar det triskas här du. Det är för att en bit reklam, papper. Ja. Hej, det är Ulla Lindholm. Ska vara upp och hämta några papper. Så, åh! Om du kan svara på den här gatan så får jag komma in. Vad är jag? Ulla Lindholm. Hej. Jag är Ulla Lindholm. Nej, du trasslar här du. Är det vid Sveriges Television? Hej, vi ska med i Wild Kids. Jag är Ola Lindholm. Hallå, vi var från budfilmen här. Jag är med mig, Adam och Eva. Vi ska visa den ikväll. Tos mig. Haveng. Slängstruren. Är han här? Jag har kort i fickan, men... Vissa människor, va? Och nu bara släpp in mig så. Okej, en gång för alla. Kommer vi att komma in? Spänn jättemycket nu! Spännare! Spännare! Mjuk!